Men vi har i alla fall denne granne Pileman. Vem har gjort den? Eva Kjellgren. Eva Kjellgren? Nej, Lennart Kjellgren. Lennart Kjellgren? Ja. Kan du den här Tore Skolmans pengar med så kan vi ta två där på den. Ja, det ska jag försöka ta. Ja, det var en riktig charmör. Han växte upp på 50-talet, men ingen som slog. Det var ju ingen som slog honom, han var ju med i Jularm och Gill och allting. Alltså, jaha, det kan jag säkert ta, ja. Det var... Åh, gubben satt i lampasvin och räknade ut en partmodell. 3, 7, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 24. Det säger att han drömde att han räknar pengar som besatt en dörrmossa sig på det här vädret. Men det han fick i natten med oss pengar. Ja, säg pengar. Det är till mig syvel för fattig och för rik. Det var han knappt att låta bli som han var som en tåte. Man kröp i spligas i sparbussan inte så ofta han kom ut. Med oss pengar, det är till bekymmer för fattig och för rik. Ja, just precis. Mycket bra. Ja.